Svänger lite. Då står vi rakt om. Så går du framför och bakom oss. Hej så. Men det ser jättebra ut. Runda äppleträdet. Så går vi runt om. Så går du fram till Anna och säger goddag. På svenska. Min mamma. Min pappa. Det är kul nu. Det är inga. Och vi vet att det är så här. Det är ju inte något. Det kommer ta test. Skaffa så hårt du kan, Tina, gör vi. Nej, det luktar inte så gott kanske. Ja, jo. Men väl använd idag. Ja, men som är sist då, vad det blir då.